självklart, det är bilar här. Kompis! Oj, där är fler. Kompisarna. Nej, de är jättefina. Folk hatar dem, jag tycker de är fina. Är inte det en norrlandsfilm? Jag åker väl med din mamma. Ja, din morsa, ja. Inte är det min. Och kolla, den är jättefin. Oh! Alltså kolla, den där bara står där på vägen. Ja, jag gör det fortfarande. Vi ska ta en Starbucks. Vadå? En hund. Flytta på foten. Nu ska jag haft den där plastpåsen i alla fall. Oj. Ni är så fina. Det ringer. Din messenger. Kolla magen. Ja men jag vet. Hon bara går där helt lugnt. Nu är det en bil till som kommer. Den där. Tack då. Nej! Jag är så bombad, jag går ut. Det här är kul. Nej, nej. Men det är kul att gå ut och prata med. Hej kompisar. Jag fick inte komma ut till er för Sissi. Kompis! Så de är ju söta här. Varför hatar folk rena? Jag tycker de är coola. De är fina djur.